95 95 95 Veznici 2 Konjunktioner 2 Konjunktioner 2 Odkad ona više ne radi? Sen när arbetar hon inte längre? Sen när arbetar hon inte längre? Od njene udaje. Sedan hon gift sig. Sedan hon gift sig. Da, ona više ne radi odkad se udala. Ja, hon arbetar inte längre sedan hon gift sig. Ja, hon arbetar inte längre sedan hon gift sig. Odkad se udala, više ne radi. Sedan hon gift sig arbetar hon inte längre. Sedan hon gift sig arbetar hon inte längre. Odkad se poznaju, sretni su. Sedan de träffades är de lyckliga. Sedan de träffades är de lyckliga. Odkad su dobili djecu, rijetko izlaze van. Sedan de har fått barn går de sällan ut. Sedan de har fått barn går de sällan ut. Kada ona telefonira? När ringer hon? När ringer hon? Za vrijeme vožnje. Medan hon kör. Medan hon kör. Da, dok vozi auto. Ja. Medan hon kör bil. Ja, medan hon kör bil. Ona telefonira dok vozi auto. Hon ringer medan hon kör bil. Hon ringer medan hon kör bil. Ona gleda televiziju dok glača. Hon ser på TV medan hon stryker. Hon ser på TV. Medan hon stryker. Ona sluša glazbu dok rješava zadatke. Hon hör på musik medan hon gör sina läxor. Hon hör på musik medan hon gör sina läxor. Ja ne vidim ništa kad ne nosim naočale. Jag ser inget när jag inte har några glasögon. Jag ser inget när jag inte har några glasögon. Ne razumijem ništa kad je glazba tako glasna. Jag förstår inget när musiken är så högljudd. Jag förstår inget när musiken är så högljudd. Ne osjećam mirise kad sam prehlađen. Jag känner inga lukter när jag är snuvig. Jag känner inga lukter när jag är snuvig. Ako bude padala kiša, uzet ćemo taksi. Vi tar en taxi när det regnar. Vi tar en taxi när det regnar. Ako dobijemo na lotu, ići ćemo na putovanje oko svijeta. Vi reser jorden runt om vi vinner på lotto. Vi reser jorden runt om vi vinner på lotto. Ako on uskoro ne dođe, počet ćemo s jelom. Vi börjar med maten om han inte kommer snart. Vi börjar med maten om han inte kommer snart.